3 svenska forskare har åkt till östra Grönland för att hitta flera 100 miljoner år gammal fossil. Lasutano är med som fältlogistiker och det är hans jobb att se till att forskarna är säkra och kan arbeta på ett säkert sätt under hela expeditionen. De största riskerna det är nu egentligen för våran del, det är ju att man skulle göra sig illa genom att snava och ramla och slå sig. Få benbrott, få skallskador och sådana saker. Så det försöker vi förebygga på alla möjliga sätt. Och det gör vi i våra säkerhetsmöten och på morgonen egentligen. Då pratar vi igenom den här biten så att alla är lugna och harmoniska. Och alla är i god form som så att man verkligen orkar med det hela. Förebyggande, det gör vi via till exempel fältkurser som vi påbörjar det hela med. Långt innan vi ska iväg på expeditionerna. Det går till på det sättet till exempel att vi kollar då att de kan handskas med vapen, att de kan skjuta med vapen, att de kan plocka isär ett vapen och rengöra det ifall det ska hända någonting där, sätta ihop det igen och att de kan försvara sig med vapnet. Vapnet är ju annars bara en börda som man har med sig, men det är en bra säkerhetsutrustning som så då. Du kan ju försvara dig gentemot djur om det skulle vara någonting som inträffar. Framförallt att du kan skrämma bort djuren. Det är det första man ska göra med det hela. Det andra är att du kan varna de andra ifall att det har hänt någonting. Om inte någon annan utrustning fungerar. Radiokommunikation, ridum, telefon och så vidare. Ja, man skjuter skott i luften då istället. Och påkallar uppmärksamhet. Så det är många delar i det hela som så.